Yes. Sebastian Nelly Martinez, MMA-nytt, här med Superior Challenges nya kvinnliga bantamvikmästare Lina Akhtar Lensberg. Och det blev armbågar och blod och ett imponerande explosivt avslut i första ronden. Lina, hur känns denna stora bragd för dig inom MMA? Alltså det känns bra, fast mer blod hade varit att önska, men det gick ju för snabbt liksom för det. Det hade ju inte börjat rinna. Ja precis, du fick inte in många armbågar på marken. Nej, alltså det behövdes inte så mycket. Jag låg med en arm under henne liksom, så att det... Men det är ju bekvämt, alltså ligga där du vet att man har armbågarna är ju bästa som finns. Och du fick till det väldigt bra på fötterna, alltså dina bensparkar såg väldigt hårda ut. Du backade upp henne mot buren. Hur kändes det där innan när du var stod där, alltså tom mot henne på fötterna? Alltså det kändes bra, det kändes lite grann som att... Alltså som att det jag ville göra funkar på något sätt, jag liksom inte behöver stressa det. Jag får utrymme och liksom börjar slappna av och sådär. Och sen är det ju så jäkla gött när jag känner att slagen sitter liksom när jag träffar ordentligt med dem, det känns bra. Ja men du märkte, alltså det såg ut som att du var avslappnad, du var lugn, det var liksom som vilken annan match som helst. Ja, och på ett sätt så är det ju som vilken annan match som helst. Hon hade ju mycket fler, mycket fler matcher än någon som jag mött tidigare, mycket, mycket fler vinster också. Så det är klart att man förstår ju att det är duktiga tjejer det handlar om liksom. Så det är någonting som har gjort att hon har vunnit som hon har gjort. Men det kändes ändå bra. Det kändes som att det liksom funkade på en gång. Uppenbarligen gjorde du det. Hon gick på ned, eller på ett kast, ett svep. Men du lyckades vända. Du hamnade på topp. När du var på topp, vad tänkte du? Kände du att slutet var nära när du var i topposition? Nej, faktiskt inte. Jag låg lite sådär med någon hand under och sådär så att man inte... Och så när man har buren där så är det liksom lite svårt att passera och veta att man ligger i balans och sådär. Och sen så hade matchen pågått så kort tid så man vet ju fortfarande inte riktigt vilken styrka någon har att komma med och sådär. Men så fort jag fick loss en hand och liksom provade med lite grann sådär så kändes det som att det var lugnt. Och det var ju ganska lugnt och du vet, nu i veckan så snackade vi liksom om möjligheterna som den här matchen medförde. Och då sa du ju att om du kommer med ett övertygande starkt avslut så kan du nog öppna dörrar in i till exempel exempelvis UFC. Tror du att de dörrarna har öppnats nu? Alltså det vet jag inte. Jag kan ju alltid hoppas. alltså det är klart att det var säkert ett snyggt avslut, fast det gick ju inte så lång tid så att jag behövde övertyga riktigt. Det kändes som att det gick ganska enkelt. Det har varit några matcher när jag liksom, när jag påbörjade hela det, jag tänker att det här var lättare än jag trodde. Och även det här kändes så. Så att jag längtar lite grann efter det, jag får känna att jag liksom måste prestera max precis varenda duell. Så gäller det helt enkelt att hitta fler och större matcher för Superior Challenges nya bantamviktsmästare Lina Akhtar Lensberg. Lina, återigen grattis. Tack så mycket. Gick det lite av detta?